Hej, jag heter Chebly och jag är en skön skådis på 40 år. Jag jobbar på Stadsteatern i Stockholm, eller Kulturhuset Stadsteatern som man säger numera. Och jag är en ganska känslig själ med extremt mycket bubblande energi som bara måste hitta en väg att komma ut. Så det är mycket som händer här uppe och faktiskt även en hel del som händer där nere. Nej, men jag skämtar. Men det gör det. Det händer grejer där också. Jag har alltid sett mig själv som en väldigt fysisk skådespelare. Nära till dans och rörelse och så. Så när Benke Rydman, som är också en skön kille som jag, när han ringde mig och sa: Chebly, jag behöver dig. Jag behöver dig. Jag ska göra bruset. Vill du vara med? Då tänkte jag, förra gången du och jag jobbade ihop, det är enda gången i mitt liv som jag har haft rutor på magen. Jag hoppas att vi ses. Ah, fuck, vänta. Det började lysa batteri här. Vi måste kolla ifall... Är man en sån där som jag som är social och så är det ju, det är ju inte lätt med karantän och corona och... Jag behöver komma ut, jag behöver vara där ute, jag behöver liksom träffa tjejer och det gör man ju inte liksom när man sitter hemma. Alltså du kommer fixa det, jag vet det. Ja. Det här, nu gick jag igång som fan här. Ja. Förlåt, nu tappar jag lite fokus. Får köpa. Kan inte du bara, det är så här med teatern du vet, med reglerna och alltihopa, så tror jag vi måste vara där ute, bara för att hålla oss till. Men hold on a couple of sec. Vilka har vi nu? Vi har i ensemblen, om man ska liksom utgå från dem så är det klart att det är ju, Melis är ju liksom, ja, mellan oss då. Melis är ju så här, hon är ju så här väldigt smart och liksom, hon har något sån här jurist över sig som är liksom ändå intellektuellt så här. Tack för idag. Hej. Emily är ju liksom, hon är ju för ung, men jag menar jag är ju å andra sidan inte så gammal så att så här. Och Gunilla är ju liksom, alltså hon, ja, man vill inte förstöra någons familj liksom. Det är inte det. Jag tänker. Saknar det. Ja. Absolut. Alltså Melissa och Emily, alltså det är ju något alltså. Det är... Ett boktips om du känner att det blir liksom det trist. Ja, vad gärna. Fan, ja. Jag läste ju den här andra boken du rekommenderade. Gjorde du det? Ja. Men du, då måste vi diskutera den här parkeringskrisen. Oh. Men jag kan ju ringa. Ja, men gör det. Vi kan ta ett Zoom-möte. För det som sagt, ja. Det finns ju så många sätt att liksom... Ja. Holism i testning av hypotes. Alltså så här, jag skulle så gärna vilja... Men vi tar ju ett glas vin på Zoom. Ja, men absolut. Och så pratar vi vidare om boken. Ha det bra. Vi ses snart. Hej. Hej då. Kör försiktigt. Vi ses. Hej. Det höll jag säga. Man vill liksom bara... Åh. Kul att se dig. Jag saknar dig. Som fasen alltså. Har du ingen keps idag? Nej. Jag kör... Själv så här istället. Jag tog med mig kepsen idag för Benke brukar ha keps, så att jag vill också ha keps för att vi är rätt lika så där. Men nej, men det är äntligen sätter vi igång. Jag är grymt peppad, alltså det ska bli fett kul att jobba med my man Benke Rydman. Jag måste bara visa, du vet den här videon som vi tog. Han låg från någon av repdagarna. Kolla. Ja. Alltså du vet det, precis den här rörelsen. Jag bara fan, det är precis som Benke gör. Så vi säger till en kompis och han kollar, han bara, han trodde det var du först. Han bara, shit, ni är så jävla lika. Helt sjukt. Det var ju Fares. Så att, men det var en bra dag. Det var en kul dag att höra det. Det var liksom så här. Så, Fares. Okej, men kan vi gå rätt på då liksom Kairos-scenen eller?
Du, ingen uppvärmning eller? Jo, jag tänkte, ja, men du sa att du hade kört hela morgonen. Jo, men jag tänkte jag har inte kört med dig. Nej. Men my man. Okay. Jag hade ju värmt upp innan, typ 2 timmar. Men jag kände att jag behövde liksom bänkens närhet i uppvärmningen och köra hans grejer. Ja, men fast, ja, vi gör någonting. Någonting kan vi göra. Vad han gör på uppvärmningen, det ska vi kanske inte prata om. Mer. Oh, yes, nice. Kom igen. Ja, jag vill inte kalla det för dysfunktionalitet i kroppen, men ja, jag vet inte. Han måste hem och öva helt enkelt. Det är väl så jag kan säga. Det första du gjorde, du gav väl en mugg, eller hur? Jag har tittat på videon där. Du gav ju en mugg. Just det, jag gav henne en mugg. Till Gunilla. Mm. Och då måste vi lösa det med 2 meter. Mm. Och då funderar jag på, jag tar fram den här. Det här är liksom en mugg. Ja, det är en mugghållare. Ja, perfekt. Då tar jag muggen och bara ger den, använder den. Ja, nu har jag tagit den här. Ja, men vi kan nog sprita den. Ja, spritar den. För jag tänker att den där kommer ju också betyda massor. Alltså, precis, det är så jag tänker också. Ja. Det är också någonting med så här robotiseringen. Exakt. Alltså att det är in i samhället. Mm. Boom. Boom. Att det kommer... Mm. Det är så här kanske vi kommer jobba i framtiden. Mm. Med 2 meter. Att folk kommer, det här kommer bli en del av en naturlig vardag. Precis som munskydd är nu så kommer folk gå runt med såna här. Liksom. Exakt, ja. Så, men om du bara spritar av den snabbt då. Ja. Du får väl... Vänta. Ja, grymt. Ja. Då får du ta den. Ja, vi får göra det. Lämna över. Fast nu var det inte 2 meter mellan våra händer. Nej, men nej. Fan. Så. Får du fram den här nu? Den så här. Om du ger mig den. Ja, men jag är väldigt uttöjbar. Blivit lite mer rörlig. Ja. Faktiskt. Tack för dig. Ja. Jag vet inte, du, när vi hade det mötet så började du prata om att du hade en grej med Emily, där du var lite nära Emily. Ja, precis. Jag kollade på videon, det är ju ingenting av det. Jo, men jag tror inte att du filmar inte från den vinkeln. Ja, fast man ser ju ändå. Nej, men jag minns att jag gick runt henne och så bara så här, hon tog mig så, jag tog henne så och sen böjde ner. Jag tyckte det var lite konstigt att Benke inte kom ihåg det, för att jag minns att när vi gjorde den så var han så här: shit mannen, du är tung. Vadå? Kanske hade runt det eller något. Jag vet inte var han har fått det därifrån med Emily, att de har gjort någonting. Jag kollade videon flera gånger, också då när vi stod där. Men de har inte gjort någonting. Nej, det var så. Och hon bara liksom, hon gjorde den här, vi kallar det för Benke-rörelsen. Benke-huvudrörelsen. Hon kom in emellan och liksom la... Så här va. Hon tryckte in hennes arm emellan. Den är inte på filmen i alla fall. Det är som att han hade liksom drömt i den här tiden när vi inte har setts. Och bildat sin egen uppfattning på något sätt om kanske vad han vill själv att det ska vara. Något sånt. Du springer genom det här, slänger dig och så kommer Melis fånga dig tillsammans med Fredrik. Så att jag tänkte att träna bara på att du slänger dig första gången. Men nu är inte de här då, så att du får ju liksom bara slänga dig ändå. Ja, okay. Men tänk att du får liksom känna att de tar emot dig. Okej, okay. Ja, det är bra. Nu slängde du liksom ner på marken, slängde du ner upp i luften. Kan jag få se en gång till? Hur var det då? Ja, vi kör en gång till bara. Det var bra, jag ska bara kolla i de här glasen. Vi tar en gång till. Han tog ju på sig brillorna mitt under. Och det för mig är det bara... Pff. Det är briljant. Men jag tänkte bara så här, du hade, vad var det du kallade Melis för? Mel Ice. Vad heter jag något? Sköna Käbbly. Ja, men du... Men jag skulle ha... vad säger som... Henke. Så kan det vara så här, Benke och Henke. Men jag tänkte det skulle bara passa liksom... Eftersom vi är så liksom...
Okej. Kör Henke. Ja. Så Henke. Ja, kör Henke. Henke. Det blir kul när vi går på stan. Alltså. Folk bara. Där är Henke och Benke. Får se ett riktigt jävla kast nu då. Eller släng Henke. Jag slänger. Ja, kör du. Kör. Kör. Åh. Hopp. Två meter. Boom! Henke och Benke. Det var väldigt fint. Det var en fin moment mellan oss. Okej, så Melis, det här är bara koreografin då som vi snackade om. Då är den typ så här. Vi gjorde någonting med. Det finns ju stunder under en repetitionsperiod. De kommer inte ofta. Någonting som vi kallar för krabban och. Gör du som mig nu? Nej. Jo, nej, det gjorde du ju. Nej, men jag gjorde inte det. Det gjorde du visst. Jag gjorde inte det. Vadå? Har du börjat härma mig? Nej, men jag tror det är för att vi är rätt lika liksom. Jag tror vi är så synkade nu. Då händer det någonting i mig. Som bara är automatiskt. Ja, nu händer det grejer. Nu händer det, nu känner jag det. Sen blev det någonting när vi började liksom hitta varandra. Vi började sända på en ny kanal. Så han gör vv. Det här tror jag, nu är någonting på spåren tror jag. Det är något coolt med det här också, att vi har det här. Det är liksom ett avstånd som är tydligt också. Det är ingen tvekan kring att det här är 2 meter. Våra hjärtan har 2 meters avstånd. Våra kroppar är 2 meter. Våra hjärnor är 2 meter ifrån varandra. Men de är ändå där. Och det för mig är konst. På grund av avståndet så blir vi varandra. Vi vill vara närmare någon annan, som någon annan. Och då blir vi som någon annan. Man suger upp en identitet från en annan. Man märker att vi har börjat bli samma person. Vi har blivit ett. Det här var magiskt. Fan, det här måste jag forska vidare i, tror jag. Jag tror vi stannar här. Ja. För jag tror att Emily ändå är här nu. Nu har vi dragit ut på tiden för att det är ju. M. Ja, det är alltid så här, M ja. Det är alltid så här när man kommer igång, då bara flyger tiden iväg. Så men att, hon är här nu alltså. Jag tror att hon står och väntar. Så att du får väl. Jag kan ju göra något annars. Du får swisha ut. Eller jag kan ju repa med henne annars. Nej. Vi lämnar det här nu, för nu är vi på en sån bra plats, du och jag. Mm. Så att vi kan jobba från den plattformen nästa gång vi ses. Grymt. Så, jag är verkligen, alltså jag är bara runt hörnet. Så det är bara, är det något vad som helst, om du behöver någonting med Emily, så kommer jag. Ja. Okej, okay. Benke, då går Henke. Ja. Nej, men jag tänker också liksom på alla möten som jag och Benke haft genom åren. Och nu när vi mässar mycket på kvällar. Och just hur man delar med sig av tankarna. Och det är också en av hans storheter. Att han är ju öppen. Han är ju inte någon demon som sitter och säger, men jag är bäst. Sen är han ju bäst. Men. Är det Emily som har kommit? Emily? Fan, jag tror det är Emily. Jag måste bara.